Ingenting ute. Många hos mig. Var är du? Ramp. Jag kommer. Bomb. Nämen. Bra. En till ramp. Ja! Tack! Så jävla skit. Ja, sista här också. Okej, jag måste ladda om lite grejer. Oh, det var nice. Jag håller under Raptors. Alltså på det. Åh, lol. Ja, det är två där. Åh, din. Ta mitt kit padding, det ligger precis bakom dig. Du har det. En kvar. Håll defen va? Håll höger. John Heaven, bra! Ja! Vad gör du? Jag var låg. Jag tänkte jag kollar i mitten, för då är jag beredd på båda hållen. Åh, oh, no, ja. Fan vad du det i alla fall. Sick. Nej, kommer ut. Åh, oh, jag fick två! Oh my god. What the fuck, de blev så ägda! Ja. B, på tag typ. Nej, åh, fan. Nice. Gun. You thought I was gonna say you son of a bitch, didn't you? En kommer från ramp just nu. Ute på site. Steel har en jättebra flank här. En går singeldörr. Båda mot site. Jag satt höger om site. Höger om silo typ. Mot singeldörr. Så inte standard. Oh my god! Oh my god! Det är en till, Åh, det var så nära. Oh my god, vad nära det var. En är kontroll. Det är han bra. Svira tillsammans. Vänta på snesa. 17 sek. Spring ner, flyg ner. Håll dubbeldörren. Ah, oh, fuck me. Åh, sista vänt. Ja, grym! Grym, du är så jävla bra! Du behöver inga marginaler, du där. Lycklig gubbar. Ja, han står nära höger. Fuck. Var är han på site? Det är en till, tror jag. Eller? Jag tyckte jag hörde en. Lita inte på mig. Du går säkert. Nej, men det är solo 1 åt det här, vet du. Som vanligt. Grymt, kom igen. Nej. Nice. Jaha, bra. Han ville pika. Det vill han. En är minus 30. Minus 70. Han har 30. Sista är jättelåg. Du har kit. Han bara typ ser jag. Ja, du ser han! Han sa det här, jävlar. Ja! Ja då! Åh, han är så ägt! Han är så ägt! Jajamän. Mid, Johan. Mid är fortfarande kvar, va? Ja. Kan vara hål. Hål, han var hål. Snyggt. Såg någon den flicken? Jajamän. Hon var riktigt fin.
Johan, du gör ju rundan av your life här. Sist det är AVP. Bomben är inte fantastisk. De smokar B, så de går B. Det är bara en kvar. Johan måste få en till headshot. Så är det bara. Jag kan gå och dö. Sprätta var någonstans. Okej, okay, han har inte AVP. A-risk, A-risk! Jadå! Du har death med dig också. Ja. Ja, kort, nej. Eller vet du nu? Kort. Den är plantad för dig, typ. Ja. Alltså nära standard, liksom. Det är så smart, Läck. Det är så smart. Åh, oh, det är så bra. Grim. Sete. Inte säker. Åh, oh, från banan. Ramper. Tid. Stopp. Nej. GG. Han är inte. Han är inte. Det är så fint, Grim. Ja, oh, det är jättefint. Jävla sätt att avsluta det här för, va? Fitta. Jag kunde ha sagt det bättre själv. Gör det då. Fitta! Det var fan mycket bättre. Ja, nu ska det pumpas på B. Nej! Nej! Han tog mig i huvudet. Jag tog han i huvudet. Bra. Det var revenge. Nej, han får mig. Plant a bomb. En är CT. En CT. En är skadad. Han kommer igen, han kommer igen. Han är på site. Grabben skuttar. Sätt, nej, du skulle bara satt dig bredvid honom. Jag skadade 98 på han, Grim. Anka, vi tar honom, ta honom. Det där var en flash! Eller var det en decoy? Anka, ta honom, jag kan ladda om. Ingen B. Alla var. Det är en till. Ja, men du är bäst, Jajamän, det var ingen chans. Alla snorer, på ett till. Ja, bra, dra. Jag suger, alltså trycket. Eller ja, nej, jag skiljer bra. Jobba lätt. Redo. Jag är sista in i... Yes! Nej! David! Fan, långt sådär. Alltså, David, jag har skjut HS på sig. Ja, men två där. En window. En mörka. Oj, jävlar. Nej! Åh! Oh. Ja! Oh my god! Ja! Alltså, Olof! Vad fan var det där? Jag vet inte! Jag gjorde alla saker på en gång. Fan kort. Nej! Han var suicide. Det är bra, David. Ja! Yes! Så spelar man CS! Ja, Grim! Bra jobbat! Nu har ni kontroll igen. Regroupa och hämta bomb. Jag har inte kontroll. Nej, jag har kört bara. Boom. Bil. Bra. Ja, jag är med. En C-tra. Ola. Vänta för lång. Ja. Åh, du är så on fire. Han kontroll. Han är kort. Inte han har några, ser jag. Han har inte pushat fram med en Grim. Nej. Stick långt typ då, det är säkert. Ja, stick långt. Det är plantat så långt. Jag tittar fram. Den här, kan jag.
Han är låg, han är jättelåg. Oh, nice! David, du är så jävla... Han har kontroll, han har kontroll. Han har kontroll. En skulle jag tro är minus 27. Mm. Tja. En är ännu lägre än så. Nej, men vad i helvete? Så där kan vi inte hålla på. En är nära. Och en är hyfsat nära. Oj. Till. Oj, oj, oj. Nice. Yes! Sista är låg. Minus 26, vad gjorde du på han? Vi kan ta den en annan gång. Vad sa du? Va? Jag satte all mitt vatten i näsan. Ja, mitt fitta hud. En kanske. Det var en god då. En till kommer ut till dig, Grim. Från mid. Ja. 15 sekunder. Han är hål. Yes. Sight. Nej. Man, horunge. En till sight. Av i hörnet. Tillsammans nu killar. Vilket hörn? Båda. Sight hörnet var. Och vilken jävla nice, flash alltså. Det fan vad nice. Ja. Skjut bara Grim. Okej, okay. Tack. Sorry. Det är kul när man inte när man lever och bara hör det där. Skjut bara. Båda är rövlåga. Ja, nu är det fan låga HP-gänget. Okej. Alltså. Och han är precis över dem. Läckare. Mitt på sight, gubbar. Bra. Ja, fan. En dörr. Dörr. Jävlar, vad dåligt. Två på kött. Nice. Ja. Nej, vad jag är dålig. En är nära mid. Ja. Du har två skott. Det är allt man behöver. Åh! Nej, jag var ju helvete känslan av det här! Nej, jag...